Maximera er satsning genom att stå ute i god tid. Planera vad som behöver göras och vem som ska göra vad. Här kommer tre tips till hur ni bäst planerar er satsning. Punkt nummer ett. Vad behöver ni till satsningen? Till exempel om ni ska baka. Vad behöver ni för att baka? Och om ni ska dela ut biblar. Behöver ni köpa in biblar? Punkt nummer två. Vem ska göra vad? Dela upp arbetet mellan er så får alla vara med och ingen behöver göra allt själv. Punkt tre. När ska allt vara klart? När måste ingredienserna vara inhandlade? När ska ni baka? Vilket datum ska ni göra satsningen? Det är också bra att kolla med rektorn så att ni får göra det ni har planerat. Efter satsningen så är det säkert många som har frågor om det ni gjorde och varför ni gjorde det. Så var öppen för frågor. Och viktigast av allt, be för satsningen.